God morgon och välkomna till mig. Det är onsdag. Jag är nyvaken. Vaknat upp hemma hos mamma och pappas. Ja. Det är huset de hyr. Och jag, gud, jag bara 8%. Ja, men vi ska alldeles strax, eller jag ska alldeles strax bli hemskjutsad. Men först tänker man ju kanske frukost. Mamma, vem är det som står i köket? Ja, det är bara jag. Ja, men hallå där. Ska vi se, har vi lite frukost. Nej. En liten macka. Lite havregrynsgröt. Och en kaffe. Mums. Så, okej. Kameran dog när jag var kvar hemma hos mamma och pappa. Men nu, jag har kommit hem. De har skjutsat hem mig. Jag har satt kameran på laddning. Och medan den laddade så har jag redigerat klart en Q&A om Paris. Och den är på väg upp nu på YouTube. Så att om ni inte har sett den, gå in och kika på den. För då får ni svar på mycket i alla fall av era funderingar inför min flytt till Paris. I alla fall, medan videon är på väg upp på YouTube så ska jag ta mina hundar och gå på en promenad. So let's go! Hej fina Sara, jag är tillbaka från promenaden. Klockan har gått och blivit 1:15. Jag är hungrig, jag vill äta lunch. Vi hade ingenting hemma. Men jag kunde skrapa ihop till en smoothie bowl. Och jag var sjukt sugen på det också. Dags att träna! Okej, nej men helt ärligt, min mamma, alltså hon har typ gymmat varje dag nu. Och jag känner bara... That you inspire me. Så, jag har slappat lite nu i soffan efter lunch, lite väl för länge. Nej, jag måste ta tag i mitt liv. Men jag ska ut och springa så här intervaller, tänkte jag vara här i backen. Okej, nu kör vi. Varv fram och tillbaka. Nej, men alltså, det är inte ens kul att jag är typ nära på att gråta för det var så jobbigt. Det kanske inte såg långt, men det var liksom ner och uppförsbacke. Det var så jobbigt. Fy fan vad törst det är. Åh, nej. Jag har precis duschat och det börjar bli lite stressigt nu faktiskt. Mamma och pappa kommer snart och då ska jag åka in till stan för att käka middag för att min syster förlorar idag. Det har jag inte sagt, men vi ska fira min syster idag så att jag måste put makeup on now. Så vi gör det nu med en litet knäpp. Så, alltså det blev så stressigt och jag fick lite panik där med hundar och bara kläder och allt. Men nu har jag sminkat klart mig. Ja. Men inte bara det, utan jag också har också kommit till stan. Mamma och pappa hämtade upp mig och vi åkte in och vi är framme. Och nu ska vi gå till restaurangen vi ska käka på och fira fika. Sorry för bad vlogger, men ja, så är livet. Okej, okay, jag satte på mig enkelt, vad heter det, skinnbyxor, sneakers, en blus och en kavaj. Rock. Rock. Okej.
Nu sitter vi vid bordet och väntar på att fika. Happy birthday! Happy birthday, gumman! Okej, vi har precis beställt in en stor skaldjurstallrik. Ostronhummer och räkor och krabba och allt. Så vi dricker lite vin. Kampan och smaskar på bröd, för jag är så hungrig. Ja, men snart kommer maten. Hallå! Hej! Ligger hunden? Vad mysigt! Ligger de alltid mellan dina ben? When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Så jag sätter på en liten ansiktsmask, en sån här bamboo mask stick, fick från Vass PR, älskar. God morgon! Vilken mysig morgon jag har haft, eller hur? Erkänn. Det var väldigt zen och mys. Mm. Ja, det blev lite yoga, lite ansiktsmask, lite olja. Drick kaffe nu. Min gröt är i mikron. Ja, jag gick upp tidigt idag, för jag vet inte varför. Jag vaknade och var superpigg. Så jag gick upp när Bessie gick upp. Han jobbar ju. Så nu är klockan... Okej, nu är klockan 08:52. Men jag har varit vaken sedan 7. Okej, men nu ska jag bara chilla lite här i soffan. Så hörs vi sen. Ska planera dagen ska jag göra. Så, jag är ute och går en liten promenad med hundarna. Ja, okej. I'm home. Så jag tänkte, nu är jag faktiskt hemma, men jag tänker att jag ska gå ut och gå igen, men jag lämnar hundarna. För jag tänker ta en rask promenad ner till centrumet här. För att alltså, jag vet inte om ni kan förstå. Jag är likblek. Det är augusti. Nej, men alltså jag, det här är vinterfärg. Jag är typ svart under ögonen också, för jag är så blek. Nej, men jag kommer desperat gå till solariumet. Jag måste sola sönder, alltså, för att jag kan inte... Nej, det är inte okej att vara så här blekigt på sommaren. Strunt samma. Så jag ska sola. Sen ska jag hämta ut ett paket för att jag... Det är ett samarbete. Lite kläder. Och sen så tänker jag också beställa hem lite sushi för att jag är taggad på att spela in en mukbang. Så att let's get going. Thank you.
Nid, eller nidsolad. Ser man, har jag fått färg. Nu ska jag gå och hämta ett paket och sushi. Ja, ser rätt ut. Tack snälla. Sushin. Ja. Okej, jag är hemma och jag känner mig faktiskt fräschare, som att jag fick färg av solningen. Värt. I alla fall handlat, köpt ner mig sushi och hämtat mitt paket. Men jag måste duscha för att jag inte asfräsch efter att ha gått och solat och svettat. Så en dusch och vi ses efter duschen. Ny duschad. Skönt. Jag vill fixa mitt ansikte. Det vill säga, jag ska sätta på mig lite smink. För jag har lite olika videos jag ska spela in. Jag ska spela in en mukbang. Och det är bara skönt när man är blek, har inga fransar, att få sminka sig lite. Känna sig lite fin i alla fall. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Okej, jag har sminkat mig nu och jag tänkte köra en liten kort haul. Haul? Köra en liten kort haul. Haul? Så svårt ord. I alla fall, jag ska visa plaggen jag fått. Och den här sekvensen är ett samarbete med Ivy Revel. Jag har en rabattkod så jag slänger in den redan nu. Gäller i en vecka fram till den 22 augusti. Den är Yngve 20, så får ni 20% rabatt. Ni får 20% på allt denna gång. Det gäller rea och nya kollektionen och allt. Så att det är bara, det är så bra grejer här. Men, jag ska visa första plagget. Jag försöker gömma, men ni har ju sett redan. Det är något snyggt rutigt, va? Oj. Okej, det här är så snyggt så att ni kommer dö. Hold your horses. Det är en kavaj. Jag har matchat det med en vanlig tisha, ett par svarta byxor och den, ser ni hur snygg den är? Nej, den är så snygg. Och det här, jag har storlek 34 tror jag, och den är ändå oversized. Vilket jag är så glad för att oversized kavaj är allt och ingenting. Så att, nej men den är så snygg, va? Ser ni? Färgen är klockren. Mönstret väldigt nice, den är perfekt. Nu till hösten om man säger. Nej men alltså den är så snygg va? Wow. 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 Okej, men hur mycket älskar vi inte den? Va? Så snygg. Ja. Så att då vet ni det. Och ni har 20% rabatt så ni kan köpa en likadan va? Yngve 20. Bara lägger ut den där. Oj, jag känner att det här var så snyggt. Eller typ om man har... Nej. Jag har byxorna ut och in. Strunt samma, det är inte det därför vi är här. Och jag tänker, är det något sånt här? Man liksom lite kroppa. Och så har man en stor kavaj över. Oj, den här kommer vara så snygg i Paris! Wow, fattar ni, jag strosar runt i Paris. Och så bara har jag den här, kanske stor, ett par jeans eller klackar, klänning. Okej, den här kavajen var exakt det jag behövde. Okej, vi kör nästa plagg med ett, med en klapp. Okej, låt mig presentera den perfekta modellen på en klänning. Det är allt om lång garderob, and I got it on my body. Look at this. Alltså, ja. Det här är liksom, jag vill ha i alla färger, alla typer av klänningar i den här. Vad säger man? Men i den här urringningen. Åh, jag tycker det är så snyggt. Så där, enkel, tight, perfekt längd. Ner så. Det här är svinsnyggt med en kavaj över, med en skinnjacka över. De här kan man verkligen tuffa upp. Den är liksom marinblå. Ska försöka visa den ett annat. Den är lite mer mörkblå. Det här passar ju liksom
till vardags, till fest, till allt. För sätter man på en stor kavaj och sneakers eller boots och en stor skinnjacka, då har du en asnice outfit. Och den sitter verkligen bra. Och det är väldigt skönt material. Mm, formar kroppen väldigt sexigt. Kul. Då kör vi, det är två plagg kvar och det är ett set. Så att vi kör det med en snör. Okej, det här kan vara det coolaste, häftigaste setet jag äger. Jag känner mig så fucking cool och fucking fashionable. Alltså wow, nu ska vi se det. Alltså, god damn. Hur tuff. Jag ser ut som värsta modellen. Men va? Det är väldigt så här. Jag ställer mig nästan här. Det är så här stora byxor. As nice. Den är en sån överdel. Men jag sätter in lite för jag tyckte det såg snyggt ut. Och jag känner bara hur cool så här Instagram bild typ. Bara yes. Det här är ju en sån här sätt man vill gå på typ event med. Och bara look at me. Nej, alltså jag tycker, hoppas att det inte är see-through för jag har ingen BH. Jag tycker den, alltså det är så fint. Så snyggt. Det är nästan lite för coolt för mig. Men, ja, I will embrace it. Det här är också, fatta att gå på Paris gata i det här och bara, yes, I know style. Och wow, säger jag bara. Typ en av de snyggaste gulfärgen jag har sett. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag är, I'm impressed. I'm fucking impressed. Så är det bara. Nej, men det här var det sista som jag kommer visa från Ivy Rebel, men är ni inte avundsjuka? Wow. Ja, ni vet ju, ni har 20% rabatt, så att om ni vill också ha ett sånt här snyggt sätt, så kan ni gå in och shoppa. Nu, Yngve 20, 20% rabatt, räcker en vecka fram till 22 augusti. Kul. Det var väl lite det för den här lilla haulen. Ja, gud, kul det här var. Tack Ivy Rebel. Men ja, men vi gör så här att vi avslutar vloggen för att jag tror att den kommer ändå bli väldigt lång efter det här. Och jag kommer bara, resten av denna torsdag kommer gå åt att redigera. Massa olika videos. Och ta hand om mina små hundar som behöver kärlek. Så att det finns inte, det är typ inte värt att fortsätta vlogga. Men vi ses snart igen. I promise. Så glöm inte att prenumerera och gilla. Och låt du lilla gumma. Also, see you in the next video. I love you, bye!